Sen vid en detalj som jag gillar så mycket, att han kunde koppla av, sa du. Hur gjorde han då? För det tycker jag är otroligt, det är sånt jag värderar högt hos människor faktiskt. Ja, han kopplade av med politik och likasinnade. Han träffade då mest likasinnade. Han gillade att åka till Paris och Barcelona, och då var det alltså god mat och goda historier och att förtala dumma politiker och sånt där. Min kvinnor och sånt. Ja, han var mycket trogen sin Mercedes alltid, jag vet. Men det var mest sång och vin var det. Jag fattar. Författare, vad vill du sno Martina Montelius av Gabriel García Márquez? Vad har du lära? Att vara orädd i sitt författarskap. Och det hemska som far genom mitt huvud, eftersom jag är verksam som någon som... just nu. Ja. I detta land. Om man tänker den egentligen fullständigt omöjliga tanken att García Márquez hade haft svenska som modersmål i vår tid, debuterat som författare i vår tid, fick att in den här boken till ett nutida svensk förlag, så finns det risk att han skulle ha blivit repressad. En del skulle nog ha kunnat drista sig till att hävda att det här är för svårt. Vi kan inte sälja det här. Eller som jag har fått höra, här på det här förlaget sysslar vi inte med prosalyrik. Utan vi vill gärna, tänk dig att du skriver någonting som är lite mer lättillgängligt. Kanske om en som åker på semester och sen så blir det inte så mycket tänkt att det ska vara här som beskriver för någonting. Och då gäller det att man står på sig. Då tänker man, 100 år av ensamhet, jag är orädd, jag går min väg. Eller vad? Ja, men för att då